Här står softis och slår sina rediga i sapplingen. Slår sina revben i sapplingarna. Här slår han sina revben i sapplingen. Fick du någon? Jag fick inte någon. Nej, jag fick ingen. Eller jo, en fick jag förresten. Ja, okej. Jag gör... Vi har fixat sapplings i alla fall. Vi har bomilat och sapplat här. Så Det som vi ska göra nu är oändlighetskälla med vatten. Och då behöver vi en hink. Och sen ska vi ha sapplings runt den hinken. Då får vi vattenhink. Så! Och då måste vi ta vattnet härifrån ju. Ja, precis. Vi måste sno det till att göra... Men då måste vi ha en sjö. Eller ja, en sjö och sjö. Ja. En 2x2 i alla fall. Ja, 3x3 är det väl? Nej, alltså en gånger... Eller ska vi göra 2x2? Ja, eller så... du tänker på en gånger 3. Ja, en liten rad bara. Ja, jo, men det kan vi göra. Ja, men nu kan man göra så här roliga grejer ju. Jaha? Men, ja, men det är 1.13. Med trappor och skit. Traps and shit, yes! Ska vi göra en sån? Ja. Ja, en liten pool, tänkte du. Ja, då rinner det över. Oh my... Vänta nu, nu ska vi se. Nu ska vi se. Kan vi... Oh! Ja! Ja! Nu ska jag... Akta så att du ramlar ner här nu. Jag kommer aldrig ramla ner. Måste vi ha golv på den här jäken också, va? Nej, det kommer inte behövas, nej. Nej, men det här kan vi inte hämta. Det finns inga source där. Det där är sourcen. Ja, men och sen sätter du nästa diagonalt. Okej, vi testar. Oj, så... Jag tror det, för jag vet det, jag hade provat. Nej, du får ta på mitten den lilla diagonalt där. Vi måste göra större. Nej, men här. Där, okej. Okay. Där är det. Ja. Är det infinit nu? Vet inte vad det här är för någonting. Men det ser kul ut. Det var helt idiotiskt. Vi vill göra den större. Har vi någonting gött här? Jag gör så här då. Vänta, rinner det emellan här? Det gör det, va? Under det, ja. Nej, det rinner inte! What? What? Vad är det här? What is this for sorcery? Men vänta nu, de rann ju inte alls, nej. Nej, just nej. Så eller? Nej, men vad är det här? Det rinner nej, inte det, så. Det är ju slams. Ja, exakt. Åh, vad tokigt. Ja, tokigt, tokigt. Det tänkte ju inte jag på. Jag satt och tänkte på det här. Det tänkte du, så är du plan på det här. Nej, det har jag faktiskt inte. Rinner över. Nej. Oj. Vad gör du, idiotjävel? Vad fan gör du? Om vi sätter blocken. Jag tror du måste sätta den. Jag tror du måste sätta liksom ner på plankan. Ja, på där, ja. Ja. Okej. Okay. Så nu har vi. Ja, men vad bra. Nu funkar. Kan inte du fylla upp den här bara för att det är fränt? Jo, det. Det är en sån här kan man göra en farm av. Ett sånt här litet hörn, för det sprider sig ändå 8. Oj då. Eller ja, 4 iväg. Oj. Ska vi se där. Där och där. Undrar om man kan fiska i den där. Nej, det tror jag inte. Nå! Nu hugger jag bort här, nu kommer golvet också gå sönder. Okej, okay, okej. Okay. Så vi får det här fixat. Jag kan inte leva med det. Vem kan leva för varandra? Tro om du vill. Ja, då ska vi gå på nästa uppdrag. Ja. Nej, men vad är det här? Vad är det här? Det slutade ju regna nyss ju. Det regnar jämnt här. Det här är helt crazy bananas. Pruttregn. Ja, det här var faktiskt pruttregn. Men vi ska ju ha ett sånt där ägg. Ja. Just det, vi ska göra en spånare. Ett rum där de kan spåna små monsterna. Ja, jag ska göra en liten fäng här bara så länge. Jag ser att du har börjat på någonting här. Jag tar och petar lite saplings. Ja, absolut. Absolut. Och så här är det, oavsett ifall man slår eller ifall de får dispona själva, så får man saplings av blocket oavsett. Och exakt lika många saplings. Det har vi gjort en vetenskaplig undersökning på. Det har vi. Det har vi helt rätt i. Alltså på riktigt, det var Softis och Figgen som gjorde det. Ja, det ligger på Splay, tror jag, på gaming.
Men det var ju så, men det var ju samma med sugarcane på på sand versus gräs. Precis. Som bara nej, det växer fort där. Nej. Nedervårta och lava är det folk som säger också. Men ja, just det. Mythbusted. Vi ser hur många säpplings vi fick då. Hoppas det är många. Det var... Ja, jag har fyra på mig så det var ju inte så jättepjåkigt. Men du, varje regn och väder har varit en thunderstorm. Det har inte varit regn, men det har, för att åska varje gång. Ja, det har det gjort. Tycker jag är lite märkligt. Ja, det kanske är lite märkligt. Kanske det. Ja, det skulle det faktiskt kunna vara. Vet du, det är lite märkligt. Ska jag fixa mer jord, Monne? Ja, Monne, du vill jag göra det? Pinne, planka... Sappling var det ju. Pinne, sappling, planka, jord. Så. Av jord är jag kommen, av jord skall jag gå åter varda. Varda! Det är så extremt högtidligt. Kristligt. Ja, ja, det var det verkligen. Så. Ja, nu då fixar jag ut lite plattformar så det inte ramlar ner. Men vad är det? Ja, någon av oss kommer dö av en blixt i huvudet snart. Fan vad skönt. Det här är det sämsta semestern jag har varit på. Ja, det är semester det här. Vi bygger en plattform i voiden. Ja. Ja, det är faktiskt ganska skönt. Alltså med tanke på att vi brukar köra GTA annars och typ sprängas och rulla med bilar och sådär. Det här är ganska, ganska lugnt jämfört med det här. Det här är lite chill då. Ja. Oj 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 oj. Rensade bort alla facklor och sapplings. Ja, det gjorde jag. Hur gjorde du det med vatten eller? Japp. Okej. Yes, I did. I did wrong. Två kattöron. Jag felade. Där man gör så här tror. Nej. Nej, ta sapplingarna! Men vad gör du? Sapplingarna! Hej då! Nej! Jag skulle vi kan inte ha fina saker här hemma! Nej! Nej, det kan vi inte, för jag bara förstör. Får du återvarda nu? Ja, nu får jag återvarda. Så okej, okay, så din gamla tanke där gick inte för att det rinner rena vatten där? Ja, jag kan inte placera vattnet. Nej. Jag kan, den funkar, men jag kan inte sätta ut startvattnet för jag har ingenting. Jag får inte sätta det på slabben för då rinner det ovanpå. Jag får inte sätta det på skylten för då kommer det på sidan. Får man fråga vad du ska ha vatten till överhuvudtaget? Nej, men kolla! Kolla på den! Varför går den på sidan? På sidan! Ja, men om vi gör så här då. Nu blir jag förbannad. Jag hör det. Så om du... Det funkar! Ja, titta, det funkar jättebra! För det blev stolpar på sidan, det funkar det! Ja, men... Jag måste... Den där som är en sån där, som är ett helt block. Kan du byta ut den till en där så här supersnabbt? Ja, visst. Jag ska sätta den i andra handen här. Så, och så... Skön! Haha! Sådär, ja, precis. Hur fan snyggt! Sen måste jag ner här, hämta en ny vatten. Gå upp igen och göra... likadant på andra sidan här nu. Ja. Har vi den i andra handen. Så och... Och sen sätter vi ut vatten. Så, nu kan du få... Ska jag placera? Ja, precis. Byta ut den där. Nu är det som Indiana Jones här. Ja, det är det. Med den lilla påsen han har. Så! Och vad han har i påsen, det vet ingen. Nej, det är hemligstämplat. Är det här vattenkällan? Eller? Ja, precis. Ja, vad fint du har gjort det. Så tar vi bort den här. Ta bort din lilla stolpe här då. Ja, precis. Med min lilla klätterpinne. Så är det klätterpinne? Ja. Jag brukar ju klättra i pinnar. Ja, härligt, härligt. Du blir hård i golvet. Ja, precis. Jag försöker få upp lite mer sådana träd här. Och där. Oj. Och sen... det är ju liksom... Vi behöver... ett seed och en gunpowder för att kunna göra... Vad var det för någonting vi skulle göra för spånägg? Kaktus. Kaktus var det. Och med kaktusen och typ grönt så skulle vi kunna göra ett annat spånägg. Eller något sånt där. Ja, precis. Det var jättemånga steg. Kaktusen är första steget. Då måste vi ha sand också, men det får vi av dirt.
Ja, precis. Sand kan vi. Det är alltså det är, vi måste ha så mycket träd. Ja. Vi skulle behöva bygga ut det här jättemycket. Ja, det är fan, det är högsta prio egentligen. Ja, jag börjar göra massor med slabsar. Ja, gör det. Jag har också trä på så, mig. Jag hade 4. Det var ju inte mycket, men bygga ut här nu. Jag applicerar lite här så länge då. Lars Olof. Lars Olof. För de hålla på så ska jag hjälpa till dem och lilla trät här då. Men vi får nog liksom försöka göra jord först till så vi kan sätta, ha fler saplings ute samtidigt så vi alltid har något träd uppväxt. Jag fixar jord. Jorden är jord. Det var bara en sapling till jord va? Det var det! Ja. En sapling per jord. 1, 2, 3, 4. Där. Sweet. Och så blir det en slev där. Titta. Snyggt. Jag funderar på om man skulle göra det bredare nu så vi har likadant åt, så vi får liksom åt varsitt håll också. Tja. Då ska vi ha 1, 2, 3. Då kommer den inte där utan på nästa. 1, 2, 3, 4. Fast det blir en bit. Det är 3. Här är den fjärde. Och sen måste vi ha 1, 2, 3, 4 till här. Det blir en rejäl plattform det här. Här blir det keta bra. Precis. Och så 1, 2, 3. För det fjärde ska det gå. Oj, det var fel. Nu ska vi se om jag kan få den här. Hopp. Yes. Jag är så rädd när jag bygger med slabs. Ja. Men det var ju extremt länge sedan de glitchade så där. Ja, ramlade, precis. Ramlade ner. Men det är ändå läskigt för det sitter ju i. För det var ju när man satte på högre delen av blocket då kunde det komma liksom över slabben. Ja, och sen ramlar man igenom. Ja. Ytterst otrevligt. Ja, ytterst. Högst oangenämt. Högst oansvarligt. Oj. Ja, oansvarligt var det. 1, 2, 3, 4. Oansvarligt. Hur mycket byggde vi ut? Vi byggde ut 1, 2, 3, 4, 5, 6 steg. Då blir det lika mycket åt andra hållet då. Vi, ja! Herre min ge. 1, 2, 3. Så, då är det bara till att göra en liten bone meal här. Så ska vi se. Väntar ju fortfarande på det där. Vänta, det fattas en fackla på det där episka trädet. Oh, really? Den rann nog bort förut. Ja, det var min sista fackla det där. Ja, det är tur att de var billiga. Ja, en pinne och en planka. Ja, det är extremt billigt. Det är ju nästan så jag får dåligt samvete när jag gör dem. Det är ju nästan så att man tror att man har köpt det på Wish. Netto. Ja, Wish. Wish fackla, de slått den efter en kvart. Netto är fan inte billigt alltså. Är det inte det? Jag vet inte. Jag är aldrig på Netto. Alltså, bra. De gånger jag varit inne på Netto har det inte varit så jättebilligt. Men det finns roliga grejer i de här lådorna. Ja, de tycker jag det är de roligaste. Det är det roligaste jag vet någonsin. Ja, precis. Jag i håller hela med. Mitt liv. Det roligaste jag gjort i hela mitt liv, det är när jag letar i dem. Ja. Åh, kostar den här? 3,50. Jaha, tar jag en sån. Men jag vet inte vad jag ska ha den här plastgrejen till. För en målarbok för barn med katter. Ja! Ja, och det är så här väldigt specifika saker som ligger i dem där. Ja. Så här, morotsskalningsrengörare, till exempel. Ja, I Tupperware. Jag fick bara en sapling av trädet. Det var snålt. Ja, det är jättedåligt. Jag hatar det. Jag hatar det trädet. Ja, det gör du. Hugg ner det. I dare you. Ja, jag gjorde det. Och sen ska vi se hur mycket jag får av det här då. Dess barn. Ja. Nu kom det till automatiskt träd. Oj. Gjorde? Gratis träd kan man säga. Ja, de här kallar vi för gratis träd. Ja, vi. Här på DDG säger vi gratis träd. Japp. Precis som IRL. Där det växer upp ett träd. Tänk om det vore så. Man vaknar upp en morgon och så bara ploppar upp ett träd i ansiktet på en. Den så bara, var kom du därifrån? Och ibland så står man på saplingen. Och så åker. Och så bara, låter du då. Ja. För det har jag varit med om. Det är ju helt puckat. Nu får du stå ganska nära dem där. För jag har inga facklor kvar. Jag måste göra facklor. Okej, ja. Att de inte... Fast jag vill gå därifrån och se vad som händer. Ah, nu gör jag det. Verkligen det. Nej! Men det händer ju ingenting. Ah! Jag tror att det ska ploppa upp något.
Ja, att du ska spåna någonting där. Jag, oj, nu ploppar jag ut den där. Något läskigt. Gör ju inte det. De finns inte på riktigt. Nej, det är som Herobrin. Ja, fast han finns ju. Och hans kusin Stickobrin. Ja, han ja. Och far och flyg har vi ju. Far och flyg, det är kusinen. Ja, det är kusinen till far och mor. Ja. Nu fick jag jättemycket saplings här, så. Perfekt. Hur stort är det här? Det är jävla farm alltså. Fyra, det är 16 när det är färdigt. Ja. Det kan man ju tänka sig att det borde räcka ganska bra. Då gör jag 3 jord till här. Japp, det fattas 6 stycken. Gulp? Ja, 6 stycken fattas. 6 jordar. Okej. Okay. Mm. Tar vi och trycker jord där. Men det här tror jag blir bra. Ja, bara vi får in saplings på de här och bara typ stå här lite tag så borde det växa upp. Ja, står vi liksom typ 3 minuter så måste någon ha vuxit upp. Ja, ja. Men jag förstår ändå inte det här med storleken på trädet. Nej. Det känns som att det är uppgjort att det ska bli så här. Ja, vi försökte här på stolpen här i förra avsnittet, men det vill inte. Nej, den har inte vuxit upp än, den lilla wackaren. Nej. Det ska bli världens megaträd, tänkte vi. Ja, för då blir det... Nu fick vi inte ett gratisträd. Det var trevligt att vi inte fick det. Vad bra att vi inte fick ett gratisträd. Ja, då slapp vi ju det. Ja. Vilket bra avsnitt det har varit. Vi har bara slagit på oak leaves hela avsnittet. Ja, det blir så här i början. Ja. Tills vi har byggt ut den här farmen så den blir självförsörjande. Fick du något kul? Jag fick en som jag satte här. Ja, jag fick också en. Då har vi gått minus nästan. Mm. Nej. Då har vi det. Nej. Ja, vi får låta det växa här till nästa gång. Ja, jag tror det. Så vi får höras då helt enkelt imorgon i nästa avsnitt. Och då ska vi bygga mobfarm eventuellt. Kanske skaffa ett ägg. Om det går. Ja, om det går, ja. Tömmer jag upp videon så hörs vi imorgon. Hej då. Hej då. Man ska alltid springa bort i slutet. Under vattnet. Syns jag. Nej. Nej.